Jag sitter här och tittar lite grann på Venue Retail Group som kom i rapport nu på morgonen. Och det har väl inte undgått någon att detaljhandeln har det lite kämpigt. Och det har ju även Venue Retail Group haft. Men vi kan börja titta lite grann på igen hur det har sett ut. Man kom med en rapport som visade på svag lönsamhet, svag organisk tillväxt. Och det är alltså rapporten som kom i höstas, i Q4. Så att det är väldigt intressant att se vad som händer det här kvartalet. För det har ju varit från bolagets sida mycket fokus på att man ska få upp lönsamheten, få upp tillväxten genom att fokusera mycket mer. Dra ner butiker, bland annat på Ritzo. Det här är ett bolag som fokuserar mycket på accessoarer och skor. Dessutom vissa flagship-butiker och sånt där. Och det vill man ju se lite grann resultatet av nu, om man redan kunnat se det. Vi kan börja titta på kursutvecklingen. Det har ju varit, som alla bolag i den här sektorn, en riktigt svag utveckling om man tittar på ett år. Jag tror sektorn i snitt är ner 40% och sånt där på ett år. Och det tittar jag på de svenska mindre bolagen, exkluderar H&M. Intressant rörelse i år för Venue, upp 40% sedan årsskiftet. Jag vet inte varför. Ni får gärna förklara det för mig. Men tittar man på dagens rapport så kanske det ger en viss förklaring. För det är faktiskt en ganska stark rapport. Vi kan börja med att titta på den här lönsamheten då. Och då har jag ringat in hur det har sett ut tidigare Q1. Det finns ju säsongsvariationer i det här. Man når 58%, vilket är väl i linje eller till och med bättre än vad man har haft de senaste åren i Q1. Godkänt där med andra ord. Tittar då på den viktiga tillväxten. Och det här tror jag överraskar en del. Man når 3% tillväxt för jämförbara enheter. Det här är bättre än den underliggande marknaden. Kläder till exempel är ner 4% enligt HUI och skor är ner 9%. Och det här klarar man alltså. Och ni ser då hur det var den svaga Q4 då det var ner minus 4%. 3% kan också jämföras med de bolagen som har rapporterat för den här perioden. Det är MQ, Kappahl, RMB. De har faktiskt haft en sämre tillväxt om man tittar på Venue Retail Group. Så att lönsamheten får godkänt och glädjande nog även tillväxten får godkänt. Så att, ja, nu har vi haft den här brutala uppgången i år, vilket är lite svårt att förklara. Men jag tycker rapporten levererar utifrån förväntansbilden.